Om du tycker om känslan av att vara långt borta från samhället, vara omgiven av 300-åriga träd och befinna dig i en absolut tystnad, då är Björnhultskojan i Södra Finnskoga ett bra alternativ. Trots att kojan ligger ensligt kan du numera och på sommartid komma ganska nära med bil. Du tar vägen från Bograngen mot Järpliden och strax innan Järpliden tar du av mot Rötsjön. Det finns ingen skylt så du får titta på kartan. Från vändplan vid Rötsjön där vägen slutar finns en informationskarta över reservatet och stigen till kojan är markerad. Det är knappt en kilometers skogspromenad. Men själva kojan och stallet ägs av Naturvårdsverket och är öppen för allmänheten. När du går in här kliver du 100 år tillbaka i tiden. Kojan ligger i naturreservatet Björnhultet som bildades 2012 och förvaltas av länsstyrelsen. Det är 487 hektar stort och bildades för att bevara en värdefull mosaik av orörda myrar och gammal skog. De äldsta skogsbestånden här har en snittålder på 270 år. Och det finns gott om döda och gamla träd. Där är gammelskogskrävande fåglar som tretåig hackspett och lavskrika trivs. Här är det bara naturen som låter. I den 100-åriga gamla skogshuggarkojan med stampat jordgolv har tiden stått still. Och övernattar du här kryper historien dig in på livet. Du kan nästan se vantar och strumpor och blåblusar och seldon hängande på tork över elden och känna fläskoset från stekpannorna. Här kan du ta reda på hur det känns att ligga på den hårda britsen som skogshuggarna vilade sina trötta ryggar på efter en lång dag i skogen. Och lyssna på ljudet från den sprakande elden som blandades med kamraternas djupa snarkningar. Och kanske till och med höra ett och annat gnäggande från hästarna i stallet. Här kan du ana var Dan Andersson fick sin inspiration ifrån.
Bort längtande veket ur sotiga bröst. Vik bekymmer ur snöhörjda bo. Vi har eld, vi har kött, vi har brännvin till tröst. Här är helg, djupt i skogarnas ro. Sjung Björnbergs Jon ur din fullaste hals. Om kärlek och rosor och vår. Stäm för jorden Brogren och spela en vals. För spökblåa månlysta snår. Vill du uppleva tystnaden och gå omkring i en fin gammal skog är Björnhultskojan ett mycket bra utflyktsmål. Och övernattar du får du kanske höra en och annan snarkning i mörkret. Och när morgonens stjärnor blekna och dö, och när ångorna stelna till is, och när dagningen skälver på myr och sjö, i sova och doftande ris, då sova vi alla och granris tungt, och drömma om bleka mör, och snarka och vända oss manligt och lugnt. Medan elden falnar och dör. Thank you.